Okej, Gert Lundgren, du kommer ända från USA för att visa den här flygplanet. Vad kan det göra för någonting? Det kan skeppa cargo och det kan göra det automatiskt utan att gå in på detaljer. Men just som jag förstår det så använder du mobilnätet för att styra den. Varför då? För det första, det är min förhoppning och jag tror det är det enklaste sättet att kommunicera. Det är en expanderande industri. Vi har mött intressanta potential partners här i Karlskrona som kan utveckla möjligen ett kontrollsystem för vårt flygplan. Vad tror du är den viktigaste användningen? För man kan tänka sig att det här planet kanske har en 10 års utveckling kanske framåt. Jag vet inte, du får väl utveckla det själv. Men vad är den viktigaste användningen för planet i framtiden? Det är cargo. Vi ser lite längre in i framtiden där vi kombinerar vårt flygplan med en så kallad smartphone. Och till detta smartphone hör också en smart warehouse. Så föreställ dig en business-to-business environment where the small businessman, he does not want to maintain a large warehouse for his raw material. He sends with his iPhone or Ericsson or other smartphone an order to the smart warehouse. The smart warehouse takes notes of the location of his phone. It packs automatically in the warehouse in the cargo base of the airplane. It takes off and it flies to the destination that the telephone has specified and delivers it. Men du pratar egentligen mest om business to business, men det kan också tänka till consumers, eller? Det kan tänkas till consumers också. Jag skulle föreställa mig till exempel om vi har en serie med bostadsrättsföreningar. De har en gemensam large parkinglot, kanske som nu blir en landing pad. Och där kan du i en etta till exempel beställa produkter från the warehouse, and you would have to walk down to the parking lot and pick it up. That would be your effort. Så du menar att jag beställer via Ica mina hushållsvaror i framtiden och så kommer de hemflygande med det här planet då? Jajamensan, och do not exclude Systembolaget. Systembolaget, okej. Okay. Och försvarsindustrin, vad tror du om det? Den är absolut önskvärd inom försvarsindustrin. Problemet idag är leverans av ammunition, matvaror och så vidare till trupper in the war zone. Och nuvarande leverans pågår med lastkonvojer och de är ofta attackerade. Och är de inte attackerade så har de problem att komma fram för vägen har blivit uppsprängd. I detta fallet vårt flygplan kunde leverera det godset automatiskt to the soldier. Ja. Vi ska ta och titta lite grann på hur den fungerar också. Jag ska bara flytta kameran här. Kan du demonstrera lite grann funktionerna här? Ett så kallat convertible. Det kan flyga konventionellt på vingarna och det kan också flyga vertikalt. Om vi tittar först på den konventionella delen så har vi höjdruder som är konventionellt. Vi har ailerons, somewhat less conventionally implemented but the function is the same. And we have a nose rudder. Now that we want to fly vertically, if we don't have a runway, the key is if you have a runway you don't want to waste fuel in going vertical. But you may need to have to go vertical. We then tilt the wing, and there you have the forward-aft control, you have the lateral control, and the yawing is handled by so-called differential thrust. The two independent engines, one is revved up, the other one slowed down. That imposes a torque on the aircraft, and thereby you have control of your heading. That's basically the whole thing. Very, very simple. Fantastic. Thank you very much. Thank you.